Hej allihopa, jag fick så här glädjekick så jag tänkte bara komma in och dela med mig av den. Idag är det tisdag, 24 januari 2023. Vad gör ni idag? Eller nu? Eller så? Jag vet inte, jag ska hitta på något, ta vara på, jag vet inte, jag har varit så här aspigg och asglad så jag vet inte, jag ska ta vara på det. Som sagt, jag vill bara kom in och dela med mig av det. Så, men vi hörs. Ha det bra. Tja.